Det är jag, Blippi! Och jag höll just på att slå några sköna takter på den här skålen. Gillar du det? Det var kul. Men du, nej, idag ska vi inte lära oss om takter. Vi ska lära oss om, ja, hur man gör lera. Ja, titta här. Titta hur många fina färger jag har. Wow, titta. De är så kul att leka med. Och man kan knåda den och göra saker med den. Titta, jag gjorde just en baseball. Wow, okej. Vi tittar på alla färger. Vi har orange, vit, blå, lila, grön, röd, svart och ljusblå. Och idag så ska du och jag göra sån här lera. Ja, med det här receptet kan du göra den här hemma med en vuxen. Just det. Och sen när du har gjort det så kan du platta till den så här. Och sen tar du en av dem här och sen kan du klippa ut den. Wow! Sen kanske vi kan bokstavera några ord tillsammans. Och vi kanske kan bygga ett flygplan tillsammans. Wow! Det här kommer bli så kul. Okej, så det första vi ska göra nu är att ta fram alla ingredienser till leran. Ja, sådär. Och jag har redan tagit fram receptet. Först behöver vi en skål. Och om jag var du så skulle jag nog, ja, jag skulle be en vuxen att hjälpa mig. För det här kan bli riktigt kladdigt. Och det är en väldig massa ingredienser. Ja, okej. Så först ska vi hälla i en kopp med mjöl. Wow. Okej. Vi tar av locket. Så där. Och det behöver inte vara exakt. Så det här är en kopp med mjöl. I med det. Oh. Wow. Det här är en bra grund för leran som vi gör. Okej. Så. Få se. En fjärdedels kopp med salt. Okej. Det börjar faktiskt redan bli väldigt stökigt. Okej. En fjärdedels kopp. Och sen så tar vi fram saltet här. Så där. Perfekt. Är du med? 3, 2, 1. Wow! Perfekt. Okej. Så då ska jag bara stänga den här. Så. Och sen ska vi ha en tesked med renad vinsten. Vilket fånigt namn. Bara för kul. Renad vinsten. En tesked. Ja, de är så många. Okej, här är den. En tesked. Och så i med det. Och så ska vi röra ihop allt det här alldeles strax. Men först så ska vi ha i de andra ingredienserna. Och sen ska vi ta en halv matsked med olja. Okej. Wow. Det är nu som det kan bli rätt så kladdigt. Okej. Perfekt. Okej. Och så på med locket. Så att vi inte spiller ut det där. Det skulle inte vara populärt. Okej. Och sen så tar vi en halv kopp med H2O. Vet du vad H2O betyder? Just det. Ah, vatten. Jag älskar vatten. Okej, en halv kopp. Perfekt. Okej. Åh, nej, titta. Jag glömde sätta på locket till mjölet. Det är nog bäst vi gör det. Okej, nu ställer vi undan allt det här åt sidan. För nu är det dags att röra ihop det här. En sak till först. Vi ska ha i lite färg. Och du kan göra vilken färg du vill. Men vad vi ska göra, även om vi redan har en grön lera, så tycker jag att vi ska göra en annan grön. Fast den här kommer att bli lite ljusare. Så vi öppnar det här och har i lite grönt. Jag vet inte hur mycket man ska ha i, men
det ser ut att vara en del. Och sen så ska jag också blanda i lite gult här i. Ja, det kommer att göra det lite mer ljusgrönt. Och på med korken. Wow, det där var ett kul recept att följa. Men nu ska jag röra ihop det här. Wow, det ser så fint ut. Wow. Ser du? Wow. Okej, jag fortsätter att röra. Wow. Ja! Vi är klara. Wow. Kolla in. Wow. Wow. Hemgjord lera. Wow. Vilken fin grön färg vi gjort. Bra jobbat. Jag undrar vilken färg du kommer att röra ihop när du testar det här hemma. Då är det dags att börja jobba med det här. Det här blir så kul. Man kan faktiskt banka den här platt. Kolla in här. Var tog den vägen? Så fånigt. Okej, vi drar av den. Wow, perfekt. Okej. Nu kan vi ta de här. Ja, de är som kakformar. Men det här är definitivt inte kakor som vi gör här. Jag skulle aldrig äta det här. Okej, då så. Så, kommer du ihåg det här flygplanet? Wow! Ja, kolla in! Okej, nu så trycker vi ner den. Wow! Titta! Vi har skurit ut ett flygplan. Men först så trycker vi ut den här. Wow! Ja! Det här blev ju jättefint! Wow! Okej, jag lägger ner flygplanet där. Så, vi tar fram alla färger som vi har här. Så, och sen så ser vi vad vi kan göra tillsammans. Okej, så vi lägger tillbaka den där. Och så har vi flygplanet där. Vad har vi mer? Vi har bokstäver. Vi har... en hund! Har du lust att leka hund med mig? Är du med? Hundar är så söta. Okej, vi gör en blå hund. Det låter rätt fånigt, eller hur? Okej, men du vet hur man gör. Tryck ut leran så att den blir platt. Okej, då kör vi. Okej, vi trycker ner den. Så där. Wow. Kolla in den där. Jag tar bort sidorna. Wow. Och nu? Oh! Så får ni titta. Vad är det här? Ja, det är en liten vovve. Okej, vi ska rädda dig. Vi lägger dig där. Perfekt. Okej, en vovve. Och ett flygplan. Perfekt. Ja, jag ser att vi har några bokstäver här. Vi kan stava ett ord. Okej, här har vi ett B, ett P, ett I, ett L, ett B, ett P, ett I och ett L. Vilket ord finns det som har de bokstäverna i sig? Ett B, ett P, ett I och ett L. Jag vet! Ja, mitt namn! Blippi! Ja, vi kan faktiskt stava hela mitt namn med bara de här fyra bokstäverna. Titta, vi gör så här. Vi tar ett B, ett L, ett I. Sen tar vi två P:n. Och sen så tar vi ett I till. Perfekt!
Okej, nu kör vi! Okej, först behöver vi lite färger. Så, vi tar den här blå färgen. Ja, så där. Så gör vi ett B. Så där. Perfekt. Wow, det här kommer bli så coolt. Ja, om du har bokstäver där hemma så kanske du kan stava ditt namn. Okej, så nu tar vi lite lila. Okej. Och så har vi ett blått B. Här. Ja! Wow! Okej, och sen har vi ett L. Okej, ett fint litet L så där. Ja. Så B, L, sen behöver vi ett I. Åh, vad tycker du om det där då? Ja! Wow! Okej. B, L, I. Ja! B, L, I. Vad är nästa bokstav? Just det! P! Och det är två stycken. Nu tar vi en av mina två favoritfärger. Ja! Färgen orange. B, L, I. P. Vi behöver ett P till. Och nu tar vi färgen svart. Det här är så kul! Och det känns så häftigt att hålla på med. Oh, ett P till. Ja! Så vi har... Sådär. Vi har B, L, I, P, P. Vad är nästa bokstav? B, L, I, P, P. Just det! I! Och nu tar vi den här ljusröda färgen. Okej, då kör vi. B, L, I, P, P, I. Så där ja! Oh, hur ser det där ut då? B, L, I, P, P, I. Ja, bra jobbat! Okej. Vad bra, vi lägger dem här borta med hunden och flygplanet. Så där. Okej, så vi tar och gör en sak till. Ja, eftersom vi har alla de här figurerna och kakformarna så kan vi ju faktiskt använda några till. Vi kan göra en stjärna. Vi kan göra ett hjärta. Vi kan göra, oh, en fjäril. Ja. Eller så kan vi använda andra verktyg. Ja, som den här skeden eller gaffeln. Ja, titta här. Du ser, man kan använda gaffeln och... Ja, låtsas att man är ute i trädgården. Ja, vi måste luckra upp jorden så här så att vi kan plantera växter sen. Wow! Men jag stökar verkligen till med alla de här små bitarna. Titta här. Det här är ett bra knep som jag har lärt mig. Du ser... Man kan faktiskt plocka upp mycket av de här småbitarna genom att banka på dem. Ja, det är faktiskt rätt kul. Okej, men titta här. Ja, vi har inte använt den här gröna färgen än. Så, vi tar skeden och skopar upp så här. Och även om det är en halv cirkel så går vi hela varvet runt. Och då kan man faktiskt lyckas skopa upp en hel cirkel. Ja, vi provar. Beredd? Sådär ja! Wow! Titta! Det är som en cirkel! Wow! Och sen kan man ta den med händerna och rulla den så här. Ja, som... Som en basketboll! Det var fånigt. Det har varit jättekul att göra den här leran med dig. Tyckte du det var kul att göra leran med mig? Ja! Och det var verkligen kul att använda de här kakformarna och skära ut leran med. Vi har gjort ett flygplan. Ja. Och en hund. Och mitt namn, Blippi! Men nu är det slut på den här videon. Men om du vill se fler videos
så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera mitt namn? Beredd? B. O. L. I. P. P. I. Blippi! Okej, tack så mycket för att du är min vän. Vi ses snart. Hej då!